Hej och välkomna till julkalender 2017 med Pradip. Kommer ni ihåg Pradip? Mycket bra. Det vi ska göra nu. Ja just det, det är utmaning nummer 10, glömde säga det. Utmaning nummer 10, eller lucka nummer 10. Men ni ska göra plastmugg. Bra sångröst. Kanske inte behövs sjunga egentligen, men i alla fall. Cupsong ska ni spela. Och den versionen som ni spelar just nu, ni kanske inte hittade den versionen för att jag lärde mig för jättelänge sedan. Men den ni hittar på YouTube, eller den ni kan, det kör ni på liksom. Min låter så här. I got my ticket for a long way round. Two bottles of whiskey on the way. And I'm sure I would like some sweet come. Exakt, i alla fall. Ni behöver inte sjunga, men ni vet ungefär vad ni ska göra. Ni ska spela cupsong helt enkelt. Det är väl själva sådana här grejer som är viktigast och inte sången. Men sjunger ni så är det också en pluspoäng. Efter ni har spelat in och gjort det där så vet ni att ni ska liksom antingen lägga upp det på YouTube, kommentera här nere med er videolänken heter det. Videolänk. Eller lägg upp det på Instagram och hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Tack så mycket. Vi ses nästa gång.